Italiens huvudstad Rom kallas den eviga staden. För att få en svensk syn på staden träffade vi Kristina Capellin som har varit journalist och korrespondent i Italien i över 30 år. Rom är nästan mer som ett tillstånd än som en stad. Det är ett bullrigt, böljande, passionerat kaos med många goda sidor men också faktiskt en ganska jobbig stad att leva i. Väldigt typiskt för Rom just att äta alla sorters inälvor, allt som vi så att säga inte äter, äter romarna med största glädje och förtjusning. Det är inte pizza eller spaghetti som är typiskt för Rom. Romarna föredrar rätter som trippa. Det är komage som har kokat länge. Här äter man alla möjliga mycket underliga saker. Det värsta är någonting som kallas för pajata. Det ser gott ut, men vill man veta vad det är?